Innan du fäller, kolla hur trädet lutar, kolla kronöverhäng. Ta reda på hur det blåser, så tar du hjälp av det. Det är viktigt att du röjer rent runt trädet så att du kan stå säkert när du fäller och att du snabbt kan komma därifrån. Sen är det viktigt att du även förkvistar trädet. Så är det dags att fälla trädet. Stefan siktar noga. Så ska trädet falla. Riktskäret ska se ut så här. Undre och övre riktskäret ska mötas. Och så fällskäret. På det här ganska grova trädet jobbar Stefan med instick. När halva trädet är genomsågat sticker Stefan in en fällkil i skäret för att hindra att trädet lutar bakåt och klämmer fast sågen. Så här ser det ut i genomskärning. Det är viktigt att spara en jämn brytmån. Brytmånen är gångjärnet som bestämmer trädets fallriktning. För ett träd i den här storleken gör Stefan en cirka 2 cm brytmån. För grövre träd kan brytmånen vara upp till 3 cm, men aldrig grövre. Då får du inte omkull trädet. På mindre träd behöver man inte insticket. Såga fällskäret rakt bakifrån istället.